Och sen är det liksom, ja men det är jättesvårt för en annan att veta hur det låter för den som kollar på streamen. Ja, men det är en sak, det Som är... idag, du och den här skotten, ni liksom var, övertog allt ljud typ i hela spelet på VG stream. Man trodde det var du som hade hans stream. Eller skotten liksom. Lyssna skitnoga om man skulle höra VG överhuvudtaget. Ja, nej, fy fan. Usch, nu jävlar. Usch. Man hittar en halv kanal, en halvkast kanal på Twitch nu och glo på. Men jag var inne på någon idag. Fy fan vad trött jag varit på. Usch. Han var en sån där typisk jävla fitta som satt sig i en lastbil på en solomatch och åkte runt och plockade folk. Jag bara, men alltså för fan, kliv ur istället. Spela något vettigare liksom. Inte så dåligt med svenska kanaler. Jag har en dalmas på min lista. Det är en gubbe på 50. Sitter och spelar. Sitter och klagar som fan. Det är så här. Jag hittar så jävla mycket andra kanaler, men jag... Det är inte många svenska, alltså såna här roliga streamers. Nej. Jag har ju några jag följer som är skitkul som kör, men... De brukar inte köra. Jag tror inte jag har någon som är rolig. Jag kollar så sällan på stream. Jag sover mest. Ja, nej, ni ska få spela så ska jag fan sova för nu ögonen står i kors på mig. Jag känner att morgondagen blir en tuff dag. Vakna inte för att röka en cigarett på morgonen. Åh, märke. Abstinensen har varit så illa så jag till och med druckit kaffe nu på kvällen. Så jag Alltså, jag får väl aldrig se. skulle snusa alltså. Nej, jag funderar på om jag ska börja snusa igen. Är så jävla ovärt när man inte har snusat på ett halvår. Japp. Ja, nej, men vi hörs av imorgon. God natt på er. Hej, hej. Startar vi en duo då?
Get yourself a proper warm up. We'll be deploying soon. For real. Oh, I'm sorry, that's good. Oh, someone will go to Ellen. Battle Royale. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. I'll take it, yeah. Objective is to eliminate the bounty target. Oops. What? And the one we left. Han stod typ bakom mig, vad rädd jag vart. Han vände mig om, så blev han bara wow. Marking rally point. Hostile sighted. Enemy UAV overhead. Mark out, I'm going. Cancel my last. Trophy system ready. Jag får inte upp någonting längre. Jag plockar inte heller några plates. Jag missar helt upp den slutet. Inte upp någonting på radarna. Yeah.
Inte en platt igen. Gas is closing in. Jag har ont. We're out of time. Scrub the contract. We're inside a circle. Stock up, get set. Det är ingenting på Baby Monitor nu. Jag har lättat med spattor och... Oj. Man är givet. Your revenge. Streamer. Är det fan en låda jag vill ha? You've got a loadout drop inbound. Gas is moving in. Moving up. New safe zone located. Inget för lådor. Jaha. Target.
Vi har ju en buy, jag kan köpa plats. Wow! Snipera på mig. Ah, jävlar! Ah! Jävlar! Nej, faktiskt inte. Let me see it, let me see it! Jag måttade den knappen, jag trodde det så. Body armor here. They're losing ground. Got eyes on a care package. Time's up. Get to the safe zone. Military base. Hostile vehicle. Calling out. Setting waypoint. Oh, I saw it. I mean. Welcome to the gulag. If you survive, you earn your freedom. What? Wait for your turn now. Be ready. Win here and you return to the front line. You lose, your fight is over. Time to earn your freedom, soldier. Go back to the front line. You've earned it. Det var på håret, du. Redeploying to the AO. Fy fan vad snyggt. Helvete. Då ser man att klipp på, kan jag säga. Ja, gör då. Alltså roda. Got eyes on a care package. Hostile vehicle. En av dem har tagits in. Jag vet inte om jag sa någonting. Hostiles in the area. Uppåt hitåt. Ja, där. Head for target location. Cancel that. Jävlar, han springer runt, det är två cykeln. Är det på den våningen? Gas is closing, get to the new safe zone. De sitter där inne tills... Enemy UAV overhead! Body armor here. Behöver du ha plattor eller det lite?
Vi får ofta med kung. Kan vi sluta lösa ammo för dem? Got gas moving in. Men det är på polisstation finns det ju ammo. Allting. Jävla han. Men aj. Det här är något nödigt. Armor mark. Det var Sonis. Väldigt precis en låda. I'm taking fire. Yes. Off your ass, get a move on. Du lägger nåt stänga. Ja, precis. Enemy. Quit squirming, I gotcha. Vi har dem ända bakom oss. Buy station identified. Got recon up. Vad har du höjt pris på den här? Check yourself. Turn upside down. Men det är så svårt. Nej, du har gått.
Vadå ta med? Ta med dig nästa match och sen nästa. Är du som hoppar ur planet? Du var ju inte med på planet. Måste hoppa ur. Ja. Ja, jag hör också bara mig själv. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Warm-up's done. Time to kick this off. Your team, you'll lead them in. You've got gas closing in fast. Get to the safe zone. We should infield there. Heading over here. Contact. Hostile sighted. Objective is to eliminate the bounty target. Your primary objective is to kill them all. Men hur brukar inställningarna? Jo. Då var det fan ingen ljud alls. Jo, idag var det fan ljud på matchen. Det var det inte igår. Jag har någon sån här ljud, alltså jag har ju en volym för mycket liksom. Body armor here. Jaha. I'm on the wheel. Här har varit folk. Om inte du har varit här inne. Det är pilen, sa du. Hör inte det? Hallå, pilen. Säg hej, hej. Nej, men jag kan säga hej, hej. Jag vet att jag inte hörde. Jag kan säga hej, hej, pilen. Då får jag vara inne.
Ja. Det är jag som är moderator. Nu är jag nog skönt. Chelsea target is down. Well done. Det var duktig vi var. Fick ner våran bounty. Nu har vi fått ta en motståndet. Nej. Objective is to eliminate the bounty target. There's many. Armor marked. Vänta, vi kanske har jättelångt att springa, jag vet inte. Nej, men den här gasen går ju jävligt. We've got gas moving in. Oh, en läcker box. Time's up. Get to the safe zone. Du är en drager, du. Det vill inte jag hälla på. Jag hittade en satchel, så du har varit där. Det var jag. All right, moving up. Vi har en lån med en loading. Loading. Jag kommer inte över. Any unique? Load out drop headed your way. Jag har min vanliga loadout. Det är alltid min vanliga loadout. We're out of time. Scrub the contract. Det är oroande tyst. Japp, det var folk här. Body armor here. Jag har den tagen. Vi har ju en skäv... Skäv där borta, vi sitter på vatten. Skäv. Hostile sighted! Japp. Supply box marked. Secure the package. Objectives updated. Move to the next location. Han sköt på bilen. Alltså, det är så.
Objectives update. Move to the next location. Friendly loadout drop on the way. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Hur långt har vi till den då? All supply boxes found. Solid work. Yep. Vi har en bil bredvid oss. Oops. Han stod ju här. Waypoint marked. Wait. Nej, ska vi över bron. Enemy supply choppers inbound. Take them out and secure the cargo. Gas is moving. Vad var springer precis? Target appears hostile. Spare ammo if you need it. Fan, lyckades jag få honom. Enemy UAV overhead. Contact. Där borta. Kan vi ta oss över då? Ah! Jag får inte snabbt på mig. Bakom mig. Jag ska fan avvista det här jävla spelet. Thank you.
gulag now. Fight to earn redeployment. Sköt han i röven. Han bara, aj, fuck mig. Fight ready. Jag vill inte komma ut i gasen då, det är jävla arsle. And if you find something to throw, feel free to give them that as well. Ja. Ja, jo, men som att jag var fit for fight när jag kom tillbaka. Nej. Ja, listen up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're done. Nej. Time to earn your freedom, soldier. You got roughed up in there. We're bringing you home. It's not over yet. Your team can still buy your release. Mm. Kan jag få åka åt rätt håll då? Ser ut som en riktig proffsjägare. Vänta nu när jag dör. Vänta, det är någon som tror på mig. Aid station. Vad är sista lådan? Jag funderar på det sen. Eller blir dödad för gruppen. Den jävla särskilt ingenting. Jo, jag har en till. Jag trodde det här var sista. Där. Men. Mm. Jo. Vart hade vi någonting nu då? Boy, found an aid station. Jag har en fyrhjuling rakt framför mig. Och sån glädje döda då. Är det så lätt i alla fall? Ja, som att det brukar sitta folk och kampa här, eller? Mm, precis. Ner på bottenvåningen. Gas is moving in. New safe zone located. Du kastar. Du är snabbt. Vi kan köpa loadout.
Nej, fan jag dör. Waypoint mark. Move. Jag visste det. Ja. You're all that's left. Nej, de stod nedanför. De stod mellan husen. Ja, och i huset. Ah, ja. Till andra. Gas is moving. Ah, ja. Är du pengar nu? Ja. The enemy took that one, but we'll be back to finish the job. She's heading to the safe zone. Hostile removed. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. Right then. Enemy dropping into the AO. Warm-up's done. Time to kick this off. Går bra för vårt lag, eller? Va? I alla fall inte spela med varandra. Get yourselves a proper warm-up. We'll be deploying soon.
الله لا يوفقك استغفر الله. Hostile dropping into the area. What? All right, that's enough fucking about. Now we do this for real. Men väl själv eller hur? Yes, ja. Du sitter så att det var jag som bara var det farligaste eller? Copy, salty contract. Ja, jag hörde det sen. Jag hörde det flera gånger. Via stream då? Nej, jag hör inte. Jag hör inte. Eliminate all targets in the AO. Fan, var du ner någonstans? Jag hittar inte vad det jävla. Jag har fått upp det. Alltså jag skulle kunna snurra runt och komma ut lite jävla bra. Ring folk över mig. Bounty target identified. Slot the bastard. Tear gas out! Hur du ska kasta någonting där? Alltså jag hittade inte en jävla lådjävel på det här jävla bygget. Mm, men jag hittar dem inte, vi har aldrig varit här. Hur ljud man var. Any uniqueness? Ja, nu är inte jag där, jag är där. Fan, inte en jävla låda. Ja, jag fick ju hitta dit. Låter det på mina öron, men det är jag inte. Men vart är vi då? Fan. Att du står ut med mig. Assault rifle here. Mid caliber here. Jaha, varför? Gas is moving. Body armor here. Ingen, eller? Nej, nej. Out, I'm going. Ja, en hade jag.
måste hitta en pengahög. Alltså inne på banken, hitta en jävla låda. Och den, jag har inga pengar då. Vad händer? Det är din dag idag. Time's up. Get to the safe zone. Ringer väl åt andra hållet. Åt andra hållet till att börja med. Heading over here. Taket. Jaha. Ja. We're out of time. Scrub the contract. Alltså, kommer på taket då? Shit. Ja, men sluta. Ja. Body armor here. Okay. Hey. I'm on the wheel. That might be. Ja, jag kan inte skjuta heller. Bilen igen. Gå ut som sån här, jag tänkte bara. Ja. Det bara tas längre in i cirkeln. You've got a loadout drop inbound. Det var fler än en. Gas is closing. Get to the new safe zone. Jag tror fan den är ensam. Ja, det är alltså skjuten här längre fram. Marking rally point. Ja, det är två lådor. Kommer den. Down, död. Hostiles in the area. And the
Stunner out! Throwing grenade! Shit me! Hostile. Bakifrån. Ja, du hade. Nej, på sidan. Just inbound. Quick squirming, I gotcha. I've been hit. If you're outside the zone, you'd better move your ass. Panda. Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Enemy UAV overhead. Det kunde man ju drömma om att man skulle göra det. ASK. Jaha, vart är du någonstans då? Vid station? Nej, där. Okej. Ja, jag ser det. Ser dig, jag ser dig. Jag vann en mål. Ja, men från uppifrån. Från 112 typ därifrån. Han hoppar ut därifrån det gula huset. Han är inte ner i våningen. Där är det sin hoist. Shots in! Shots in! Han får ut såna jävla skitsniperskott. They're down. You're good. Ute. Nej, du här. Get your revenge. Come on up. Captain inbound. Marking new safe zone. Han är död. Fight's kicking off. While you wait, feel free to give these wankers a proper jeering. And if you find something to throw, feel free to give them that as well. Jag sa jag inte varit där. Ja, jag vet.
Jag vet bara inte riktigt vad jag kan göra av någonting. Time for a bit of argy-bargy. Get ready to fight, you're next. Fuck, ska vi komma jävla låda på målet igår? Har jag någon buy station? Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're done. Sort them out or capture the objective. Looking a little worse for wear. You're heading back to base. Your team can still buy you back if they have the cash. Nej, fan, det kommer jävla Rose. We'll come back stronger next time. Man, det är mig på heartbeat. Eller på... UAV. Det måste det i alla fall varit. Hur många var det då? Ah, jo. Get yourself a proper warm-up. We'll be deploying soon. You'll lead them in. Oh. Gas is closing on your position. Suggest you get moving. Hang on. Never mind. Yes, copy. Copy contract. Any you need this? No. Jag har en här. Han är där. Got contact. Ja, han flyger på den. Nej. Jag ska även. Ja, kanske. Objective is to eliminate the bounty target. Jag går till brandstationen. Nej, då är det dit du. Jag måste
knölt och hittar. Vad brandstation är det? Nej, det kommer fyr inte mig. Inte hit. Nej, tack. Up. Objective failed. We're inside the circle. Stock up, get set. Oh, I don't know. Fan, men jag måste ta taket där. Hur ser det ut för dig då? Är du klar med dig eller? Vad sa du nu?
Är det som kommer bil eller? Let's head to that vehicle. Ovanför dig. Hej! Skit ofta eller? Got a loadout drop inbound. Head for target location. Down. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Jag har det han så. Var det bara en? Men... Vem var det där? Då vill jag åka inåt. Var han loadade på bron? Snöre. Jag visste jag vart det var någonstans. Han hände. Kolla vad han låg då. Han låg då. Dropp. Vi har ju en buy här borta så vi kan gå och köpa en egen låg då. Ghost också. De har bytt bort min... Jag hittar den där, den är här inne. All right, moving up. Vad är det? Friendly loadout drop on the way. Flash out! Åh jävlar, där borta! Du, gasen kommer ju fort, den här. Kul för dig, I'm out of there. Ja, man får tvungen hoppa några steg innan man...
Inget på baby monitor. Det är botat här. Popping smoke! Oj! Vad fan. Jag hör bara att någon ropar åt vatten. Ja. Inte mig. Tackar, tackar. Ingenting på monitorn. Jaha, nu då. Om vi behöver röra oss. Vi kan ta oss ner hit och gå den vägen. Every target location. Ja, vi kan ju vänta på gasen. Jag är utanför. Gas is moving in. New safe zone located. Ja, de blir ju springa för gasen. Eller inte för gasen. Yes, på monitorn. Ah, fuck, det skjuter från tornet, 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 det skjuter från tornet. Fuck, hell no, du får återgöra dig till äcken. Jag ska ner här och så ska jag gömma mig här bakom. Ja, det ska jag. Akta dig, fan. Ja, det går bajs. Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Den förra matchen då hade jag säkert typ 4 kills eller något. Your teammate's men... done. Oh! They're returning to base. Victory rests on your shoulders. Finish the mission. Man bara, åh. Och det förra matchen, det gick inte bättre om vi kollar en kill. Jag tar boss. Ja. Target. I'll drive, jump in. Marking rally point. Disregard last. Head for target location.
skådis, eller? Han kanske så. Det är folk där på den. Det är vidare. Den var nog högre. Gas is closing in. Relocate in the safe zone. Contract is complete. You're cleared for higher payouts. Refund. Farmor. Ja, hennes farmor. Inte far. Ja. Hostiles in the area. Ja, jag har inga vapen. Då är det på farmor. Oj. Jag har min pistol. Alltså det här känns bajs. Gas is moving. Ja, jag var fram med min pickadoll. Åh, oh, där var han. All right, moving up. Han hoppar. You will be okay. Enemy UAV overhead. Jag kommer ut någon annanstans. Close enough. Wow! Fuck, vad är det att den jävla skugga? Enemy UAV overhead. Hostiles in the area. Hostiles in the area. Låt dem kriga med varann. Taking fire. You will be okay. Ja, men vad fan? Jag hade inga. Nej. And you return to the front line. But if you lose, you're done here. Time to earn your freedom, soldier. Going back to the front line. You've earned it. Gas is moving in. New safe zone located. Final deployment is fueling up now. Get this done. Sharpish. Jag vill bara hålla sig kvar uppe i luften. Friendly loadout drop on the way. Oh no. That is four. Yeah, in your box. Den finns väl lite omgångar sen. Ja, du har full del av. Enemy UAV overhead. Thank you.
Gas is closing in. Relocate in the safe zone. Enemy UAV overhead. Nearly done. Gas is moving. Safe zone. Four targets remaining. Good work. You've got gas moving in. Uppe, rakt framme, där, över trädet där. Gas is closing, get to the new safe zone. Gas is moving. Five remain. We'll secure the win next time. Oh man, bro, you're trying. Turn to base for debris. Yeah. Sneak. GG sneak. GG Lefiiish.
We're holding for deployment. Now's a good time to warm up. Alright, that's enough fucking about. Now we do this for real. Ja, så du väljer patient då. Så det är bra nu du väljer. Battle Royale. Set a drop point for your team, soldier. You've got gas closing in fast. Get to the safe zone. Any you need this? Nej. Bye. Dubbel turbo var i ett variant. Åh, ska vi hitta några skävar inne nu också, tänkte du? All right, lads, let's get it done. Supply box jag hittar inte. Jag hittar seriöst inte. Nu. Hostile dropping into the area. Watch Nej, the de droppar in på mig. Jag går på buss, ja. Contract updated. New objective identified. Men jag hittar inte heller när jag var på. Next objective located. Det smattrar runt mig. You're being tracked by an enemy team. Stay sharp. Nej. Den där då. Armor box. Contract complete. All supply boxes located. Ja, jag följer på. Några pengar, då landar jag där. Nej, nu kommer de och ska hämta mig. Jag ska gå till dem. Nej, jag får komma upp här. Tack. Jag har lådor. Det ska mig nu. Var kommer jag in på bank? Du vet, banken är öppet mellan 10 och 3. Det är stängt. Aj, det skjuter på mig! Marking rally point. Jag dör nu. Aj, fuck! Ta fram dem! Nu är jag död, tack för den. Jävlar! Landa på banken, sa han. Det blir bra, sa han. Gulag. Survive and you can redeploy. Time for a bit of ice cream. Get ready to fight. You're next. Your teammates done it. Värde. They're returning to base. Värde. Victory rests on your shoulders. Finish the mission. Men vad fan dog du? You return to the front line. You lose, your fight is over. You're up, soldier. Now go for the fucking round. Looking a little worse for wear. You're heading back to... Hur mycket klockan?
Inte mer. Ja, jo. Jag tror det kanske var så här, hon har 5, man bara fuck. Fuck. När du går och lägger dig, eller vadå? Oh my god, och så sitter du här och spelar. Det brukar inte bli bra i slutändan. Jag har testat. Nu sitter man här och är sjukskriven. Panik och bara tänka på att ha ansvar. En shit som finns. Ja. Varså inte kaos. Ja, trällanda på banken. Alltså 3-4 gånger kanske. Nej, men du har landat på banken någon gång tidigare. Jag var inne i banken totalt 5 gånger kanske. Nu är det inget som jag vill säga i alla fall. Jag kan prata hur mycket jag vill. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Red Dead, dam och flygande hästar. Nej, men den finns nu på någon, finns någon så här bugg som typ och skjuter du på typ en bro så går ut på den och flyger. Då kastas du iväg. All världens jävla väg bort i Texas. Flygande hästar. Ja, men Red Dead Redemption. Det är GTA fast i Vilda Västern. Det är också Rockstar Games. Bordspel. Alltså, ettan är ju en uppföljning på tvåan. Nej, jag vet inte. Jag tycker bara ettan. Jag tycker tvåan är bra också. Nej, jag har sett att det var någon som flög med häst på någon sån här klipp i alla fall. Det var en som satt på tåget och åkte och sen kom det en häst flygandes över. Eller det var en som red på en häst över tåget. Battle Royale. Set a drop point for your team, soldier. Ja, där hittade jag inte heller. Där råkade springa in en misstag någon gång. Stadium är ett bra ställe nu för tiden. Any unit this? Okej. Okay. Lita på dig. Det kan man lita på främlingar. Det är lite min hobby. Döder. Aj, de skjuter på mig! Okej, okay. Kan man inte ljuga om man är från kapsen. Oj. Helia, då vet man, de är inte på halis. Hostile sighted. Nej, nej, ja, fullt med folk arslös tror jag, känns det som. Du man, lite test, det får inte plats så många. Ah, ja. Då vänder jag då. Located a supply box. Secure that position. Kan du få ta lite jävla superstor för dig själv? Contract updated. New objective identified. Och den annan var det här. Nu tar vi en back. Åh, jag kommer bli dödad så fort jag stoppar ut näbben.
Vi kom, vi såg, vi segrade. Vi gick, vi lämnade. Plejta, Aina, plejta för fan. Ah. Nej, mitt kapitalt vill jag inte vara med längre. Ja! Alltså jag har inte med Telia att göra längre, som tur är. Och den är här uppe. Haha! Primary objective accomplished. All supply boxes found. Enemy UAV overhead. Ja, det var taket nu. Nej. Enemy UAV overhead. Gas is moving. Kom igen. Nej, kan jag få... Men sluta! Åh, inte du då. Alltså... Survive and you can redeploy. Fight on. While you wait, feel free to give these wankers a proper cheering. And if you find something to throw, feel free to give them that. Fan, jag hatar att behöva komma tillbaka till noll. There's a fight kicking off. Ja, börja på noll så gärna om gången till. Get ready. Ja, bättre plats. Ja. Vi har bett plats. Kasta en jävla granat, eller fegisen. You're all that's left. Get it done. Ja, det tar en del med bil. Man bara, jo men eller hur? Eller hur? Eller hur? Gud, jag ser en granat som tar den när man ligger på andra sidan av en biljävel. Yeah, you kick their ass. Stand by for redeployment. Ja, tack. Det kan göra. Vila i frid. Jag ska vila i frid. De granatade sönder den gulagen. Och jag är så arg just nu. Ah, vänta. Jag har vid dig. Där har du inget. Plocka upp hit. You need this. Found us a ride, boys. Let's head to that beach. Disregard last. Nej, nej. Ja. Ja, bilen ska man inte stå där heller. Ah! Clock ticking. Get to the target. I'll drive. Jump in. Ja. Kör, bara kör. Åh, det går. Super ut med så dör du, som jag köper ut dig och så dör jag och så allt. Så går det inte så här. Vilken jävla vinkel du kör i. Nej, jag måste ha så jag ser över. Titta! Återuppstånden. Ja, vad ska jag fan göra? Dö på ett bättre sätt.
för öppen. Hur fan lotat hade jag? Det är tyvärr lotat här nu. Aj, hör jag. Jo. Jag har en sniffer. Vi är Rambo. Hittar du en plate? Friendly loadout drop on the way. Lite ammo till något vapen. Gas is moving in. New safe zone located. Nej, är den här lådan här uppe? On the fucking roof. Går inte mig. Kommer en bil! En plate. Han ska ju inte slösa skott på den. Och hitta en låda till. Hostiles in the area. Ground. We're inside a circle. Stock up, get set. Enemy UAV overhead. On the crackle. Plejtar han upp, jävlar. Ja, han är cracked, men han plejtar väl upp när han ligger bakom den där plåten. Ja, han plejtar upp. Jävlar, nu... Åh, det är något som sniperar mot mig. Aj, nu skjuter han på mig. Lilla äcklig. Jag vet inte vart han är någonstans. Åh, nej! Det var någon annan som fick han. Nu fick han. Det var du som sköt på han. Jag sköt över huvudet, sen såg jag bara splash runt om. Jag sköt på mig typ. Därifrån. Ah, fuck, jopp, därifrån, från en, 15, 16. Ja, men siffrorna där uppe i rutan. Nej, där sköt jag. Fort hard out there. Return to base for delivery. Ah, just det. Nej. Soldier, now get back out there. Dog du också?
en loadout. Ja, men det var vi för jävla... Hostile dropping into the area. Watch the skies. There goes. Vart har vi? Vi drar till... Jaha, andra hållet. Okej, säg bra. Fan, bakifrån! Bakifrån! Aj, fuck it down! Nej men, sprit i fucking säkerhetsställe! Typ. Där är jag stod. Videon. Ah, oh, det kliar på mitt böj. Är han med att laga det? Ja. Verkligen. Grab some target practice while you can. We're deploying soon. Ja, det tycker jag. Ta det för laget. Jag vill inte ens se andra matcher. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Bra jämt. Så är det. All right, that's enough fucking about. Now we do this for real. Det där jävla spelet. Långt att springa sen. Nu finns det ingen helikopter här uppe längre. Nej men va? Vi och 50 000 andra. Nej men om alla alter egon ska vara med. Nej, alltså jag tar hellre en joggingtur med dansk än IRL. Det ska då gudarna veta. Va? Nej. Nej. Nej.
Vad högt upp du är då? Jag får flyga på sniskan, ja. Det gör man, kolla. Kanske jag bara kommer över. Ja. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Have your pilot. Jag får lyfta där, lyfter man till den. Jag ser den inte. Ja, men vadå? Ja. Alltså, jag kan inte... Jaha. Jag kan inte hoppa ut. Ja, det är klart det är en del fel. Ja. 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 Jag fick en sån här livet här. Oj, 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 oj. Den där kommentaren gjorde ju min natt i alla fall. Ja. Va? Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. Det är alltid trött. Vad är trevligt. Jaha, ja. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Ja, men seriöst. Ni är så jävla no life så ni måste få... Jag blir så trött på. Fan. Killigt. Kåta jävla små pojkar. Hostiles dropping into the area. Watch the skies. Här vill jag liksom ta min jävla flygtur över Verdansk. Now we do this for real. Nej. Jag ska åka upp dit då. På prison. Battle Royale. Alltså nu är jag arg, då brukar jag inte få några kills alls.
Avoid the gas. Get to the safe zone. Men du, inte den, men jag ser inga andra. Nej. Men jag tänkte vi skulle ta det lugnt. Targets are up. Get to work. Låta lite. Bröt min lägg. Objective is to eliminate the bounty charge. Men ja, titta. Oj, det är så mycket. Hittar inte ut. Fuck. Men ja. Jag kan mark out, I'm going. Kan gå vilse vart som helst. Har du varit där redan? Nej, det är inte den där ninja-rotare. Då tar jag allt som inte. Det var något här. Det var inte fan du. En armor box. Found a sniper rifle. Sniper rifle. Här inne låter det något sånt där något. Setting waypoint. Heading over here. Japp. Men varför kan jag inte få en enda jävla plate för? Nej men. Ja men man kanske vill inte ta den om man kan få ett plate istället. Det vill du visst, jag hittade en. Men ja. Jag är med. Från hockey till grinn. Tänk på att inte fly utanför någon jävla karta nu. Det är två kungar här framme. Body armor here. Gör det du jävla ninja-rotare. Jag har en jävla låda. You got a loadout drop inbound. Ja, jag vet. Gas is closing in. Contract time expired. We lost the target. I'll fly the thing. Taking shot off. Det ser du ut som det. Jag tar den eller vadå? I'll fly the bird. Åh. Vadå? You're outside the circuit. Better move your ass. Han är under mig. Flang han in. Ja. Hur gick det där då tycker du? Moving here. Vad ska jag ta vägen nu då? Jag tänker inte. Jag
suicide mission liksom. Time to earn your freedom. Ja. Men jag kan... You got your ass kicked in that one. We're sending you back to base. Lite där då, tycker du? It's not over yet. Your team can still go for the win. Boy, found an aid station. Ja. Cancel my love. Kan jag få landa eller? Nej! Jag hoppas... De kan inte vara långt bort de där, eller? Nu är smultron arg. Ja, men låter det bättre att säga att nu är Aina arg. They hit us hard that time, but we'll settle the score. Jag hörde på gåtendosa kan jag säga. Om jag får igång mitt capture card någon gång, annars lär det inte bli så mycket därifrån. Ja, men så fort jag typ stängt av skiten som... Grab some target practice while you can. We're deploying soon. Jag streamar inte just nu. Det vet jag faktiskt inte. Om inte annat kan vi komma med någon bra kommentar. Jag får skratta lite av delande. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Det brukar vara lite skrattfest. Och det, mitt ljud vet jag faktiskt inte. Det kan vara olika för mig. Jajamän. You're done warming up. Stand by for deployment to the war zone. Finns det någon andra? Jag har ingen märken av. Ingen aning. Jag köpte det som fanns. Dyrt var det. Battle Royale. Set a drop point for your team, soldier. Ja, så kanske var det. You've got gas closing in fast. Get to the safe zone. Är du lite lätt ilsken själv? Jag är jävligt bitter människa. Nu blir det shitstorm. Lefiiish bjuder på en real... Nej, menar du? Eliminate all targets in the AO.
Objective updated. Secure that position. There's my crack. I'm taking fire! Ja, oh, det var två. Det är att... De har fått bita sig i... Two runs until you fight. Fight's ready! You can always have a dozen of bastards while you wait. Give them some choice words or smash their mugs in the well-placed stone. I've stopped them more than 1,000 slogs. You're done here. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. Yeah, you there are. Redeployment. Your teammate got a proper sorting. Alltså det här är ju för fan så jävla sjukt. You're the last one on your team. Finish the job. Going this way. Oh, boy. Wait, go again. Så det blir ett AFK. Den där jävla aim-assisten gör ju som den vill i alla fall. Body armor. Alltså de gånger man märker att de funkar de gånger, då bara oh. Det är alla andra gånger. Body armor. Kan jag få plata upp då? Man inte kan sitta. Ja. Så fucking god att jag är. För fan vad. We're inside a circle. Stock up, get set. Contract failed. Stand down. Vad är det för fel med att ta dörren? SMG over here. Vi har inget toalett. Alltså är du överallt?
Snickers China. Jag körde utan aim assist i början. Så var de bara, nej, för det här blir bra. Redan när det blir hälften av alla spel. Alltså jag vill inte vara här, det är för lugnt. Vet du hur mycket en ruta kostar egentligen? Jag vill också slida rakt ut genom det. Slida over dead. Akta så du inte blir kickad från slutet. Loadout drop inbound. Var en ensam. Går det att skjuta det? Det är någon som sniperar. Det är någon som sniperar på mig. Men fan, ska vi ta det? Huvud på mig, aj! Ingen jävla aning. Jo där, vänta. Från SC. Jag fick ingen loadout. Bailey is a proper teacher. Jag måste gå och lägga sig sova en stund. Han skolarbetar ju. Vad är det skola, ja? Ska man snart gå upp och skit. Har beställt det här vårvädret? Känd. Stackare som inte har så mycket följare.